finner ett bord fullt med underliga små lappar och musikinstrument. Vad kan det pågå här? Man misstänker att de gör något skojigt här. Kan det vara att de sätter ihop de här alla orden till underliga kompositioner som brev och sånger och så? Och titta där. Där sitter en trubbadur. Hej trubbadur. Hej. Kan inte du spela en liten snutt för oss? Om jag spelar en liten snutt. Jag kan spela en liten sång som handlar om att skriva musik. Perfekt. Ja. Det är vackert, det är fult, smakar sött och luktar surt när hon drar. Jag säger tack och tar emot, skriver ner det nu en not, världen rämnar. Och sen börjar det igen, jag står kvar där ensam men bara jag. Hon är där när skymningen faller. Hon är där när morgonen gryr. Hon är överallt och ingenstans. Hon svävar fritt inuti. Hon är där ibland våning och kaos. Hon är där i tankar och vrå. Hon är där när hon vill och jag tar henne när jag får. Innan hon går. Vi ber att få tacka trubaduren för den här fina sången. Tack. Har trubaduren ett namn? Trubaduren heter Stefan Langendorf. Och den här sången heter Hon är där. Hon är där. Ja, man får passa på att ta henne när hon dyker upp, den där kreativiteten. Vad fint. Ja. Vi ber att få tacka så hemskt mycket. Tack själv. Hej, nu är vi här igen i konserttuben och nu har vi med oss Tosse Tord Andersson. Ja, som vi hälsar välkommen. Ja. Tackar, tackar. Mannen bakom tuben. Mannen bakom tuben, det är kanske därför vi kallar oss för konserttuben också lite grann. Ordet är ditt. Tack. Jag kan ju säga det att jag är en sån där person här i samhället. Ja, född 1929, det är så långt tillbaka i tiden kan inte du tänka dig. Men i alla fall, jag har sysslat med lite av varje. Det som jag har sysslat med mest är att göra tvättklämmer, klänyper som man sa förr i tiden. Men så kom vi så småningom in på att göra tubhattar till tubfabrikerna som fanns i landet. Som mest tillverkar vi ungefär 20 miljoner tubhattar om året här i Kungsör. Och de som var kunder, det var givetvis tubfabriken som fanns här i Kungsör. Och som ägdes av familjerna Orvik. Det var den största tillverkaren i landet. Men det fanns flera. Det fanns en fabrik i Eskilstuna, det heter Lerums tubfabrik. Det fanns en nere i Jo tubfabrik. Och det fanns en i Lysekil. Och det fanns en i Stockholm. Och den i Stockholm den ägdes av Inga Gills pappa. Men i alla fall så var det ju så att jag sysslar ju med allt möjligt, bland annat så var jag ju ordförande i segelsällskapet. Och där hade vi ungdomsverksamhet så att vi lärde ungdomar att segla optimistjolle. Och det gjorde de nu vid Skillingudd. Och när jag var ordförande så åkte jag ju ner och tittade till den där. En dag så när jag åkte ner till Skillingudd fick jag se att en bonde som heter Arvid Pålsson höll på med något konstigt på sitt gärde. Han plöjde ner aluminiumtuber. Så jag stannade och frågade honom vad det var för fel på det. Ja, det var så att de hade glömt att göra hål i tuben. Det var en hinna här framme. Tidigare var det ju så att tuben
var det ju hål som man kunde klämma bak, och då kom det ut tankarna, eller det kom ut Kalles kaviar. Och sen i tubhatten för att täta till så låg det en korkskiva som man skruvade till här. Så var det tätt. Men då hade man gjort tur, och sen hade olyckligtvis blivit så att det var en aluminiumhinna kvar här. Så jag tog de där tuberna, åkte in till tubfabriken i Kungsör och pratade med en gubbe som var verkmästare där som hette Olle Andersson, kallad Tub-Olle. Och sa åt honom, vi gör om våra tubhattar så att det blir en spets i, så du kan trycka in den där och göra hål på tuben. Och så blev det, och vi hade leverans till samtliga tubfabriker med sådana hattar. Och som jag sa tidigare, vi gjorde omkring 20 miljoner sådana här hattar om året. Så att det var några stycken. Sen kommer vi in på andra grejer också förstås, som jag håller på med. Och det som kanske kan vara intressant att höra, det när vi gjorde klänyper, som vi säger, klyper. Det tillverkar vi som mest 600 ton om året. Och i antal så betyder det ungefär lika många gross, alltså 600 000 gross. Och ett gross består av 144. Så 600 000 gånger 144, då får du antalet. Tillverkningen som sådan, det var helt automatiserad. Och det bestod av 18 personer som skötte den automatiserade tillverkningen. Och det var i huvudsak min far som hade konstruerat samtliga maskiner. Ja, det går att berätta hur länge som helst om det här. Men, ja. Vi tar en paus där. Ja. Hej, välkomna tillbaka. Nu ska vi gå på cirkus. Thank you.
Tyckte ni det var bra? Ja!